Hej och välkomna allihopa. Vi ska titta på boprisutvecklingen för juni. Svensk mäklarstatistik visar att bostadsrätterna har ökat med 0,2% medan villorna har ökat med 0,7% om vi ser över hela riket. Fredrik, har du några tankar och kommentarer om det här? Ja, men det är ju, priserna fortsätter att utvecklas uppåt. Det har vi ju sett i stort sett under hela året. Så att det är egentligen ingen dramatik. Så att små rörelser, fortsatt positiv utveckling. Mm. Vi såg ju under juni att det var något färre antal sålda under den här perioden. Är det här ett trendbrott eller vad tror du? Svårt att säga. Nu är en enskild månad vi ser att det är något färre bostäder som säljs. Då. Men tittar vi ett längre perspektiv, vi tittar hela första halvåret, så ser vi att det har sålts 12% fler bostäder än vad vi gjorde samma tid förra året. Så att trendbrott kanske tar i, men vi ser att det är något färre bostäder som såldes i juni helt enkelt. Ja, vi har ju under en lång tid sett att vi haft ett väldigt stort utbud av bostäder. Det här har ju faktiskt under juni börjat gå ner lite. Har du några liksom, funderingar på vad det kan bero på? Ja, men rent säsongsmässigt så brukar vi se att mängden bostäder brukar gå ner lite den här tiden på året. Mm. Att man väljer att ta bort bostäderna från de olika bostadssajterna för att man kanske inte vill ha visningar under sommaren och liknande. Då. Men det vi kan också se är att mängden nya bostäder, alltså antalet nypublicerade, har gått ner. Och vi ser att det säljs fler bostäder historiskt sett under det första halvåret. Så att någonstans så säger det mig att om det här fortsätter så kommer vi se ett minskat utbud i höst. Men det bygger ju på att vi fortsätter sälja bostäder. Så att utbudet är stort men vi ser att det börjar minska. Och det är färre bostäder som publiceras, nya bostäder som publiceras på marknaden. Och det kan väl vara så att många av de här som har legat ute till salu väldigt länge nu faktiskt också har gått iväg. Ja, men absolut. Ja, men det finns ju en svans, som man kan kalla det för, det av bostäder som av olika orsaker inte har sålts under en längre tid. Och nu ser vi att det kommer fler människor på visningar. Det är fler som är med och budar. Så att den här svansen, det är klart att den också någon gång kommer att säljas. Mm. Och vi kanske där nu att vi ser att lite svårsålda objekt faktiskt säljs just nu. Ja. Vi går in i semestertider och jag har pratat med ganska många kontor som vittnar om att det fortfarande är hög aktivitet ute på kontoren. Vad tänker du om det här? Hur ser du på sommaren? Ja, men precis som du säger så är det ju många som fortsatt kommer jobba under hela sommaren. Det vittnar många mäklare om. Och när vi tittar på våra aktivitetsnivåer, när vi tittar på hur många möten gör våra mäklare, så kan vi se att det gör 20% fler möten i juni om vi jämför med samma period förra året. Så att det vittnar väl ändå om att det är många kunder som är tidigt i sin försäljningsprocess som kommer göra slag i saken här nu. Om det sker sommar eller höst, det får vi väl se. Men en aktiv bostadsmarknad tror vi att sommar kommer att innehålla. Härligt, någonting att se fram emot. Mm. Ja. Då får väl vi tacka för oss för den här gången och vi hoppas att ni spanar in nästa avsnitt här som kommer i början av augusti.